3, 2, 1, kör! Höger efter grönet. Vänster. Och förvarning vänster vinkel. Rakt över grön här. Ner höger efter husen. Det var en sprängsten när vi åkte sist. Höger. Och så höger igen. Kör vänster. Direkt höger. Jättebra. Vänster igen. Efter höger har du en svår vänster. Snyggt. Höger. Och sen höger. Till höger ut på asfalt. Tvärrist. Lång, lång vänster asfalt. Förvarning vinkel höger ut på grus kommer nu. Vinkel höger ut på grus. Färist. Jumbo Airlines. Ja. Du höger med däcktrava. Snyggt. Pass på vänster framme vid träden. Ja. Ner till tvär höger. Och så vänster. Det går så gött. Höger till vinkel höger före järnväg. Juhu! Det blir inte bättre. Oh, så gött David. Longo Airlines. Please be seated. Ready for takeoff. Vad ska man annars göra en lördag utan flyga i rallybil? Det är helt rätt. Tackar.